Så, nu fortsätter vi samtalet här på scenen på Samhällsbyggnadsarenan. Spännande ämnen här, som alltid. Och nu ska vi fördjupa oss i hur matchas leverantörernas innovationskraft med fastighetsägarnas behov. Och jag som är äran av vår moderator här idag heter Katarina Rolfsdotter Jansson och jag är hållbarhetsmoderator, journalist. Så att det känns väldigt kul att få stå här med ett gäng kunniga personer. Och vi vet ju att hållbarhet och digitalisering är starka drivkrafter i fastighetsbranschen. Och det finns en väldigt stark vilja att gå framåt snabbt. Men vi behöver också hitta samverkan och gå i takt och kunna driva varandra framåt för att det ska ske så smidigt som möjligt, den här utvecklingen. Och nu får vi diskomusik i bakgrunden. Vi får prata högt, härligt. Vi har gäster på plats, Peter Benisch som är från Energimyndigheten, du är senior rådgivare, varmt välkommen. Tack. Och vi har också Emma Henriksson som är innovationschef på Skandia Fastigheter. Vi har Roger Toft, vd Proptech Sverige som är längst bort här. Och så har vi Andreas Öje Wellström som är vd på Swegon. Sist men inte minst, du är värd så du får bli presenterad sist. Så, ja, applåd, bra Britta, ja, härligt. Vi vet ju att, som jag inledde här, branschen är väldigt villig att driva de här frågorna framåt. Det finns en önskan om att vara klimatsmart och cirkulär i alla processer och också driva innovationstempot. Men vi ser ju att det är lite lågt innovationstempo i vissa sektorer i fastighetsbranschen. Och hur kan vi då säkerställa att vi liksom samverkar så att kedjan liksom inte blir bruten vad det gäller innovation, vad det gäller de här frågorna? Peter, utifrån Energimyndighetens perspektiv, vad kan du säga utifrån innovationsperspektivet? Ja, men jag kan väl börja med att konstatera att nu har ju vi alla de här stora ramdirektiven på plats med förra mandatperioden inom EU. Då. Det är energieffektivitetsdirektivet, det är byggnaders energiprestandadirektivet, det är den här som heter Ecodesign for Sustainable Products Regulation som berör många komponenter. Och nu är det dags att implementera EPBD och EED. Och vi och Boverket har ju fått ett uppdrag att titta på det. Och där är en rad saker som vi ska titta på. Och där kommer ju installatörer och installationer in på ett naturligt sätt. Och jag hörde lite grann det som diskuterades på slutet här förra sessionen. Då ska jag bara vilja slå ett slag först. Det första som står, det är energy efficiency first. Vad man än gör, vilken investering den handlar om, en befintlig byggnad eller en ny byggnad eller infrastruktur, vad som helst, så ska man vara otroligt noga med resurserna. För det finns en fysisk gräns på resurser. Så materialfrågan är väldigt viktig. Och sen hur man optimerar sina system. Och då tänker jag i en fastighet, vi pratade lite grann på lunchen, att koppla ihop allting till ett system där ventilation, värme, belysning, allting jobbar tillsammans, borde ju vara en no-brainer för mig, tänker jag. Och då tänker jag att ni har ju massa innovationer redan som ni har tagit fram som borde bara egentligen vara implementera. Mm. Och sen tänker jag lite grann en sista grej. Och det, nu vet jag, sticker ut hakan lite grann. Men det är på något sätt, det är en act of will på något sätt. Man måste vilja göra det här och förstå att det är väldigt bråttom. Det är fit for 55 nu. Snart kommer fit for 95 kanske. Och det finns liksom ingen anledning att liksom vänta. Jag hörde lite grann, nu kanske sticker ut hakan här. Tyvärr så räcker inte frivillighet, utan att de här direktiven ens finns på plats, det är ju för att trycka till lite grann, att öka tempot. Mm. Och sen förstår jag också att hur man gör de investeringarna, kompetens och finansiering måste ju på något sätt lösas också. Men jag tänker att innovationerna och lösningarna finns ju redan där. Det är bara där hur vi ska få in dem. Och då, ja, installatörer och leverantörer har ju en nyckelroll där, skulle jag vilja säga. Tack så mycket, Peter. Det är ju Energimyndighetens perspektiv och det är viktigt. Och du pratar om energieffektivisering först. Vi har ju 30% som vi ska energieffektivisera inom EU. Och den har vi ju fått på plats, den procentsatsen. Och det hoppas jag att vi kan hålla kvar i också, eller hur? Nu efter EU-valet. Ja, det kan jag hoppas. Siffrorna kan vi diskutera, men ja absolut. Emma, från din horisont, Skandia Fastigheter, hur ser du på frågeställningen som vi diskuterar här? Ja, dels så är det mycket som händer nu till kopplat till innovation. Jag tänker på, du sa att det är lite, inte har hänt så mycket, men det är nu. Det är klart det trycker på också med regleringen. Och jag tycker om man tittar på ämnet på det här, är ju också det här behoven. Och om man ska lyckas med innovation så är ju kanske det viktigaste att förstå vad är det som verkligen är problemet eller utmaningen. Och hur funkar det också för den
som ska göra det här arbetet, drifta byggnaderna och förstå hur den var den. Och en insikt som jag har fått från när jag har djupat i det är att det är vanligt att man har väldigt dåliga verktyg för att göra det. Och speciellt om vi har ju en blandning av fastigheter, så en del är jättestora köpcentrum som är kanske då där hänger ihop lite bättre, men en del som jobbar med, de har jättemånga byggnader och varje byggnad har massa olika tekniska system som ska skötas på olika sätt. Det kan vara olika larmhantering inom en byggnad. En del är uppkopplat, men då är det olika inloggningar. Så det här som du säger, att det ska funka upp, det gör inte det. Och speciellt så gör det liksom inte det på portföljnivå. Mm. Så att det är väldigt svårt att göra ett bra jobb. Så att det viktiga är ju egentligen inte innovation för produktutveckling ur mitt perspektiv. Det behövs också, men det som vi står inför är ju en transformation och ändra en digital och hållbar transformation som är liksom skär genom hela verksamheten och ett nytt sätt att jobba. Det är en stor förändringsresa som är påbörjad. Tack för att du beskriver det så tydligt, för att man ser verkligen framför sig att det är många olika lokaler och olika system. Men utifrån Skandias perspektiv, så hur driver ni den här transformationen? Alltså, vad behöver ni för att driva den här transformationen? Ja, dels behövs det ju kunskap kring innovation. Så det har vi. Vi har några personer som är extra bra på det och som kan hjälpa andra som kanske är olika specialister. Men sen har vi byggt också kunskap brett i bolaget. Vi har utbildningar i innovationsledning som en större andel av alla medarbetare går. Och det gör ju sen när vi driver våra olika projekt så är det betydligt lättare att komma fram snabbt i det, för man förstår vad det är. Om jag bjuder in kanske några olika tekniker till ett innovationslabb så är de inte främmande för vad det är. Så att det bygga innovationskompetens tillsammans med lärande i bolaget, tillsammans med andra och liksom olika roller bidrar på olika sätt för att ta frågorna framåt. Men det är en utmaning. Men det förstår du. Måste ju väldigt mycket handla också om digitaliseringen av processerna. Ja, ja, verkligen. Så att det är ju en digitaliseringsresa och hållbarhet. Men hållbarhet har vi ju kommit lite längre. Och det är en erfarenhet också att ta med sig i det här. För det skär ju på tvärsen och genom allt. Så det är lite samma sätt som vi behöver adressera digitaliseringsfrågorna. Jag hoppar till dig, Roger. PopTech, när du hör de här tankarna både från Peter och från Emma här, och din horisont på innovationsmogna digitalisering kopplat till de här frågorna, hur ser du på det? Jag tycker det är ju en superspännande fråga just nu. Pratar man PropTech för ett par år sedan så tyckte man att det var ett buzzword som skulle försvinna. Nu kör Skandia Fastigheter och alla talar PropTech, vilket är fantastiskt några år senare. Vilket gör att frågan har lyfts upp väldigt mycket. Sen är det en utmaning när vi träffar fastighetsägarna, så får jag en fråga ibland. Kan du komma och utbilda oss i PropTech? Så vad innebär det? Och liksom, när de inte riktigt har koll på vilka system de jobbar med och har tiden att kartlägga vilka system de jobbar med, så blir det väldigt svårt för oss att guida dem. Så jag brukar säga, du behöver ju alltid ha en hemläxa först och fundera på vad får du göra liksom bakåt. En egen kartläggning först. Den egen kartläggning som är. Sen måste man också förstå att branschen har gått väldigt många liksom snabbt den senaste tiden. När jag gjorde Sydsveriges smartaste fastighet 2016 till Wilhelm i Göteborg, så jobbar vi med vissa system som vägrar släppa in andra system. Och det var 2016. Vilket gör nu börjar vi se en större trend, alltså en större VTech-momentum. De större systemen börjar göra liksom släppa in andra. Assa Abloy har ju släppt sin open solution i digital lås. Det har ju också varit en liksom, jag ska äga kunden, vilket har gjort det extremt svårt för fastighetsägarna. Även om de vill digitalisera och transformera så har det inte gått. Så det tycker jag är en viktig punkt, att båda har ett ansvar i sig. Sen kan jag skicka en liten hemläxa till Energimyndigheten, är ju att när vi pratar PropTech och jag åker med Skyline till New York, så gör de samma misstag som man gör i byggprojekt. Man tar med PropTech-bolag till New York, spenderar massa pengar, byter projektledare och så börjar man om igen. Man har ingen koll på PropTech-bolagen som åker till New York. Man gör ingen uppföljning på dem på KPI-erna och ingenting.
Och det är samma där man tittar tillbaka till övriga, att vi behöver bli mycket, mycket bättre, både kommun, fastighetsbolag, men även leverantörerna på KPI-erna. Och det är samma med Energimyndigheten. Jag tror man måste titta själv på det hållet liksom. Andreas, du ska alldeles strax få komma in. Jag tänker bara Peter gestikulera lite grann här, så jag tror du måste få... Nej, det var inte jag som var i New York. Men det var andra kollegor som åkte med andra till New York, hörde jag sen, på lunch idag. Så att vi växlar, kan man säga, både projektledare och bolag. Mm-hmm. Men, nej, men du har ju rätt, vi ska naturligtvis följa upp. Men en jättesnabb grej bara, vill säga att EU jobbar just med det du pratar om, interoperabilitet. Och vi är väldigt aktiva där i de förhandlingarna, se till att allting kan prata med varandra. Mm. För att annars kommer det inte fungera precis som och det är nu, det är en utmaning idag. Det är en lagstiftningsfråga. Det är också en utmaning. Allt kommer ju inte riktigt prata med varandra, utan jag tror att man handlar om att man har öppet sinne. Att sitta och vänta på en standard som inte kommer att ske tror jag inte. Nej, men det kommer bli lagstiftning, så det kommer ske. Mm. Lagstiftning? Yes. Andreas, Svegons perspektiv på den här inledande frågan? Ja, nej, men jag vill ta fasta på lite vad både Emma och Peter sa här inledningsvis. Att det är ju... Det finns ju en massa saker som händer. Du har ju du pratar om att systemen ska jobba ihop. Ja, vi vet att värma, kyla, ventilera, de lever ibland sina egna liv. Det finns byggnader där du värmer och kyler samtidigt. Mm-hmm. Inte så optimalt riktigt. Och du pratar om att du har många olika fastigheter som ser lite olika ut, olika system och så vidare. Och det är där någonstans vi födde idén till det här någonstans. För vi har ju en värdekedja och kontakter och relationer som är gjort för att sälja och installera produkter i ett linjärt flöde. Och de produkterna lever sina egna liv. Och du kommer till en gräns när det liksom, hur mycket mer energieffektiv kan du göra ett ventilationsaggregat och vad skulle det kosta jämfört med hur mycket mer effektivt kan du styra hela fastigheten med värme, kyla, belysning, ventilera, återbruk, digitalisering. Allt det här kräver nya kontakter. Därför att vi har ju massvis på gång. Vi hörde ju förra seminariet om återbruk där vi vill bjuda in till innovation runt hur löser vi det. Du har digitalisering där vi har pratat om det ena och det andra. Systemoptimering. Men branschen, där har du ju en konsult och en installatör som kanske har fått sitt eget uppdrag. Du har en som ska installera ventilationen och någon annan som tar vattensidan. Ja, men då blir det ju ingen systemoptimering. Och det måste vara hopplöst för er då, att försöka lösa det och överbrygga det. Så att där någonstans behöver vi knyta ihop fastighetsägarna eller beställarna och den innovation som finns hos oss och andra i kedjan. Och Andreas, kan du ge något konkret råd till hur detta skulle kunna ske helt enkelt? Hur knyter man ihop dem tidigare om man till exempel ska bygga en ny fastighet där det finns olika aspekter som ska in i olika tekniska lösningar? Hur får man det på plats? Ja, det är ju jättesvårt såklart, men jag tror att man måste... Det som ni gör och som många gör är att man hänger med och ser vad som händer. Och sen så får man ställa nya frågor eller på nya sätt. Och kanske då låta någon titta på hela systemet snarare än att bara som man alltid har gjort kanske då dela i luft och vatten. Om vi tar något enkelt exempel. Så att jag tror att beställaren har ett tungt ansvar att tänka i vad vill vi uppnå? Och vad går att uppnå? För vi vet ju att det går att spara 30% energi, allt annat lika, bara med smart mjukvara som styr hur de här systemen. Alltså du kan ha världens bästa ventilationsaggregat, världens bästa kylmaskin, värmepump. Och sen så om du tar precis samma produkter och lägger på smart styrning, smart optimering, så sparar du 30% energi, allt annat lika. Men det beställs ju inte. Tack så mycket Andreas. Jag tänker Roger, du får den första, alla, jag vill gärna ha ett gott exempel från er alla, men utifrån din poptech-roll, har du något fantastiskt gott exempel att dela med dig av? För det behöver vi alltid, eller hur? Nej, men vi har kört något som kallas PropTech Championship i 3 år i rad. Skanska, Kista och MKB körde jag förra året. Och då gjorde vi en lagen om 50 upphandling runt under 700 000. Och då gör vi det som en fotbollsturnering. Bolag försöker. Och sen matchas de emot och sen får de tävla och så får de poäng. Och då var det ett holländskt bolag som vann. Och det de har gjort är nudging. Så det som är för dyrt idag är ju till exempel brandvarnare i fastigheter eller i hyreslägenheter är för dyrt att gå ut och kolla. Och vad vi har hört så är det 40%, när det är bränder så är det 40% som där brandvarnarna inte fungerar. 40%, vilket är helt sjukt. Och det de har gjort då med det här bolaget i Holland är att de har då gjort liksom SAS bonuspoäng så att hyresgästen får liksom bonuspoäng för att gå och kolla och ta ett foto på att varnaren funkar. Skickar det till integrerat till MKB i boendeappen, integrerar det och sen använder man det. Vilket gör att man sparar ju förvaltningstiden. Förvaltare är generellt sett alltid stressade, vilket gör att det är ju det vi behöver katta ner på deras stress, tycker jag.
så att de kan kompetensutveckla och fortsätta driva. Det som de också har gjort väldigt duktigt med Clapform är att de har ju redan ISO-certifierat sig med NIS 2 och så vidare. Så de har ju gjort sin hemläxa tidigare, vilket gör att det blir enklare för MKB att ta in dem in i systemet. Och då ska man ändå tänka att MKB, det här gjorde vi på 4 månader. Generellt så tänker du på lagen offentlig upphandling kanske tar mellan 1 till 2 år och sen ska det överklagas. Det här gör vi på 4 månader. Mm. Så det är ett väldigt tydligt exempel tycker jag där vi kan innovera. Vi kan tänka nytt, inte bara på produkt utan på affären. För där tror jag är något som vi tappar väldigt mycket, det är att hur gör vi affärer tillsammans? Och det går tillbaka till installation igen. Alltså vi delar upp den affären för mycket, vilket gör att det kostar en elektriker, de ska ha sina pengar per timme och sen är vi uppe i silos och det är svårt att få hela den här rakt igenom, tror jag. Tack så mycket, Roger. Kan du upprepa, var hittar man information om detta? Är det MKB-sida? MKB-sida har, och på proptechswedens.org har du information. Mm. Tack så mycket. Andreas, ja, några exempel? Nya kontaktytor och nya nätverk tror jag är helt centralt då. För vi har ju en massa saker som måste hända eller som behöver hända där liksom den existerande värdekedjan inte är riggad för det då. Så att jag tror att sätt att mötas som det här då, i alla möjliga olika konstellationer, det kommer ju vara jätteviktigt. Har du något konkret gott exempel på någonting som redan har skett som du kan dela med av? Ja, men ett exempel var vi inne på, nu var det ju förra seminariet när vi pratade återbruk, men där har vi ju tagit ett initiativ till att bjuda in till en innovationshubb. Ja. Där vi säger att ja, men det här kan vi inte lösa själva och fastighetsägarna kan inte lösa det själva, vi måste jobba ihop. Mm. Så hur gör vi det? Mm. Och det tror jag man skulle göra på fler områden. Mm. Tack. Emma Skandias perspektiv, har du några goda exempel? Alltså, jag skulle säga det är lite dåligt med det, men vi har ju jättefina fastigheter som är, vi har till exempel Väla, ett köpcentrum i Helsingborg som där vi har en jättesmart energilösning och vi har batteri, vi har solceller och vi bidrar till energisystemet i stort genom att bidra med flexibilitet. Och det tittar vi på att skala upp. Men vi kan skala upp det till några andra fastigheter, men det är ju skalbarheten som är begränsningen. Mm. Och så är det. Det var i Almedalen för ett år sedan så hade vi ett samtal som Järnhusen hade bjudit in till just om skalbarhet. Och det är det som är utmaningen. Så det vi har haft mycket fokus på det senaste året är ju att bygga en bra grund. Alltså det är lite mer så här grovgöra med hur ska det se ut? IT-arkitektur, struktur på data, våra olika tekniska system. Ja, och försöka tänka lite smart kring det. För har vi väl lyckats med det, då är det ganska lätt sen att lägga på olika nyttor och funktioner och få skalbarhet. Mm. Men det är ett stort jobb och där är det ju jätteviktigt att jobba tillsammans. Mm. Så det är mycket initiativ nu som bubblar ibland fastighetsbolagen som ju, jag håller med, vi behöver bli. Vi liksom, nu får vi det här leva med att vi har varit dåliga beställare, så vi måste bli bättre på kravställning och hur harmoniserar och standarder och hur allt hänger ihop. Mm. Så att det är grovgöra och göra som vi behöver göra tillsammans. Och det som vi också behöver komma med, det är ju andra än fastighetsbolagen. Men där är det bra samarbete som bubblar nu, men också fler aktörer. Mm. Tack så mycket. Jag vet att Roger och Andreas vill komma in, men först Peter, ja, har du några goda exempel utifrån din horisont? Ja, men det har jag. Jag måste ju vara företagsneutral, så är det okej om jag skryter om mig själv. Det tycker jag låter utmärkt. Inte mig själv, utan oss. Ja, vi bytte ju lokal i Eskilstuna från ett ställe till ett annat, och det var ju ett gammalt gjuteri som drog säkert hur mycket som helst, och sen så renoverade upp det. Och sen har de smarta systemen som fanns då, de bästa fönstren, de bästa kranarna, det är knappt några droppar som kommer överhuvudtaget. Och allting samverkar och de märker när vi är där och sådär. Och det är nu alla systemen lirar tillsammans. Ja, så det är ett exempel på de 2%, vi är bland de 2% bästa lokalerna i Sverige tydligen. Coolt. Och fastigheten mig, heter? Utan det, ja, den heter någonting som jag glömt bort, men den finns i Eskilstuna. Eskilstuna Energimyndighet. Ja, just det, bara kommer ja, men det kan vi hitta. Men grejen är att vi använder den också som en testhubb. Ah. Så vi har en digital tvilling på gång, vi har ett smart hem som vi tittar på, vi börjar monitorera allt, vi har solceller och sen så börjar vi göra det här också som vi kanske glömt bort lite grann, så kommer det bli en drivkraft också. När vi från att vara en passiv energimottagare av energi så blir vi en aktiv energinod. Vi blir en del av energisystemet, vi blir en flex leverantör. Mm. Och det här med energigemenskap är ju ett annat sådant här regeringsutdrag som håller på med. Så jag tror att de där drivkrafterna
kommer vara väldigt starka för att vi kommer kunna koppla ihop allting liksom av flera skäl. Mm. Så att jag ska inte vara så där skeptisk som jag. Vi ses nästa år. Ja, det är lite, samma plats. Lite, underbart. Roger, du ville spela in också. Nej, men jag bara tar på Emma, rygg lite på Emma. Det man glömmer bort är att för att vi ska lyckas med det här så behövs det mer kapital in. Mm. Så tittar man på Ignite Sweden och deras liksom, hur ser det ut med vertikalerna, foodtech, liksom, alla de här, så är inte proptech och contech ens med på den kartan. Och det är ju det vi försöker driva, den vertikalen, att fastighets är ju världens största tillgångsklass. Mm. Och det är ju det vi försöker driva upp nu helt enkelt, att den här vertikalen som står för 40% av energiutsläppet och CO2 och så vidare är en viktig del av Sveriges satsning. Så det jag försöker göra igen är ju att vi måste få mer kapital, för om inte fastighetsägarna kan köpa, det är också, det är 18 000 proptechbolag i världen, 18 000, och då pratar vi startup och scale-up. Svegon är ju också ett proptechbolag i sin del, men det vi försöker pusha är ju att det måste vara mer kapital in för att vi ska se till att lösa det tillsammans. För att riskerna kan inte det hela tiden ligga på fastighetsägarna, måste ju dra chansningar. Så på något sätt så måste vi få mer kapital in genom visa goda exempel, och på det sättet så är det fler investerare som vill putta in sina pengar och riskera sina pengar in i ekosystemet. Och där ser vi att det har ju blivit en liksom, att vi flyttar oss mer mot impact och climate och så vidare. Men det måste mer kapital in för att riska och fallera. Och PropTech Sweden samlar ju PropTech-bolagen och driver de här frågorna, bara ett förtydligande. Eller? Ja, precis. Andreas? Ja, men jag vill nästan säga något lite grann, eller rättare sagt, du har ju helt rätt såklart. Men du, Emma, sa något viktigt, det är skalbart. Eller jag tror skala upp eller få saker att hända, det är det handlar om. För vi har sagt flera gånger här, lösningar finns. Så att jag tror att det finns väldigt mycket, ja, det finns mycket bra teknikutveckling och mer kapital in. Det är jättemycket bra grejer att göra. Men det finns existerande lösningar. Du kan hitta massa sådana byggnader som den du nämner i Eskilstuna, som vi måste googla sen då. Som där vi har, där vi har liksom, väsentligt minskat energiförbrukning, eller vi har bättre material, eller vad det nu är. Det finns jättemycket lösningar, men de används inte. Alltså vi skulle kunna ha precis samma kapitalinvestering i installationer för att värma, kyla, ventilera, och ändå minska energiförbrukningen 10, 20, 30, 40%. Emma, man kan bara liksom summera det, så man får inte den här nyttan som annars finns med digitalisering, för vi bygger IT-lösningarna i byggnaden ungefär som vi murar ett hus. Och det går inte? Nej, då får man inte den här, det blir liksom, det blir lite onödigt dyrt, så då går det inte att göra så mycket. Nej, jag tror inte vi behöver mer teknikutveckling eller mer kapital. Vi behöver använda det som finns på ett smartare sätt. Ja, och då är det här liksom hur... Peter. Hur är de här vägarna för data, och hur funkar det, och massa tekniska detaljer som måste funka bättre? Peter, lagstiftning? Det är en god exempel. Nej, men vi har ju massa beställargrupper, beställargrupplokaler, B-lock, beställargrupp bostäder och flera andra. Där finns det gott om goda exempel. Jag har på att glömma bort det faktiskt. Så där kan ni också, B-lock och Bebo kan ni kolla, just det finns det gott om. Och där är det just att vi får alla de här aktörerna att sitta i samma rum och prata om, okej, vad är det man behöver då som fastighetsägare? Och sen sitter andra sidan, många leverantörer säger, okej, vi klurar lite, så kommer tillbaks. Och då lovar fastighetsägarna också att köpa det. Och längre tillbaka i tiden hade vi något som hette innovationsupphandling, teknikupphandling. Det var ju så värmepumpar och annat kom fram. Att vi, någon lovar att köpa de där produkterna, installera dem. Och då blir det också en kraft för innovation. Men innovationsupphandling, kan en kommun fortfarande ägna sig åt? Det kan man absolut, absolut göra. Absolut. Har vi några kommuner? Det är kommunrepresentanter här. Ingen som vill resa till Kena i alla fall. Nej, men det finns ju, det verktyget har använts i många lyckosamma sammanhang. Vi har en liten sista fråga här innan vi behöver tyvärr avsluta. Och det är ju call to action. Alltså vad kommer du driva, Roger, utifrån din horisont, om du vill förtydliga det ännu mer utifrån det du har hört här i tidigare under dagen, och du har lyssnat in lite grann, men även i panelen. Precis. Vem kommer du trycka på och med vad? Energimyndigheten spenderar rätt pengar på rätt saker. Nej, men skämt sig du. Men det vi ser är tydligt att det branschen behöver, det är mappning. Alltså mappning av vad är startup, vad är scale, av vilka bolag gör vad, och hur kan vem kan integreras med vad. Så det är den mappningen som vi håller på med i ett större projekt generellt sett. Jag tror att det kunde underlätta branschen. För nu sitter alla och mappar sin egen mappning, vad som passar. Så det tror jag skulle kunna underlätta i Sverige. Så det är det vi ligger närmast.
Och tidslinjen på den mappningen, vad ser du hur den är? Den är ju konstant som innovation. Så vi räknar med nästa år, kanske börjar med nästa år. Då blir det en mappning som konstant uppdateras och fylls på såklart. Och görs tillgänglig på er sajt. Utmärkt, tack så mycket. Andreas? Ja, men vi kommer fortsätta missionera, berätta för alla om det som redan finns. Vi söker, en av anledningarna till att vi är här är att vi försöker nå fastighetsägare och andra, för vi har traditionellt jobbat i våran bubbla med konsulter och installatörer. Så vi kommer att fortsätta nå ut och berätta om det som redan går att göra eller som är på väg att hända, och öka upptagningen och uppskalningen av lösningar som redan finns. Så du bjuder upp till dans, och vi nu ska skoja lite grann med dansandet, för jag har sagt det förut, så finns det möjlighet att ta kontakt och lära sig mer och samspela helt enkelt. Tack. Emma, Skandias perspektiv på detta? Ja, alltså jag är ju inne på det här med transformationen. Det är en stor förflyttning, och där behöver vi göra det tillsammans. För annars så kommer det bli för dyrt, ta för lång tid och inte bli tillräckligt bra lösningar. Och så liksom de fastighetsbolag som är med på att göra tillsammans, vi samverkar, men också är det viktigt att de leverantörer som vill hänga med också på resan i framtiden, de behöver ju också vilja vara lyhörda och förstå vad är det som är liksom behovet på djupet och problemet, vad är det för utmaningar vi måste lösa, och inte fastna liksom och så jag tänker också att nu kanske det är många leverantörer här att också bli, vad är man riktigt bra på, för det finns en tendens att man vill ha liksom väldigt lång del av värdekedjan och göra allt liksom. Men jag vill ju ha den bästa för olika liksom, hur vill och kunna du byta ut liksom till den som är så gillar ju inte det här med liksom inlåsningar och sånt, öppna lösningar, utan det ska kunna använda den som är bäst. Och hur vill du framförallt driva de här frågorna med framöver? Hur kommer du kunna pusha på utifrån din roll? Ja, vi har ju fler samtal här nu i Almedalen kring PropTech. Hur vi jobbar tillsammans i branschen. Så det är liksom... Du ligger på bollen? Ja, absolut. Tack så mycket. Peter? Ni ska läsa på de här ramdirektiven som har precis kommit. Vi har regeringsuppdrag, vi kommer komma med förslag. Och sen ska ni skriva ett remissvar som är väldigt genomtänkt. Och då har ni pratat med alla de aktörer som ni vill ska. Och sen lämnar ni in ett gediget remissvar. För det är så att regeringen läser faktiskt dem. Och det kan det förändra de lagförändringar som kommer komma. Så gör er hemläxa, lämna ett remissvar, gnäll inte så mycket. Och sen så... Peter. Till! Ja. Höj era röster och förlåt. Och när vi säger remissvarstiden, när är den? Det här kommer komma, den blir ju klar, vad är det, mars 2025, och då sänder det ju en remissrunda. Men ni måste göra er hemläxa innan dess. Så. Ja, men det är bra. Inspel före och sen tydliga remissvar. Yes, det måste ni göra. Utmärkt. Annars. Då är det så att vi är klara här uppe, och jag är väldigt glad att få lyssna på er. Det känns som att det händer mycket och ni fortsätter driva det, och vi kommer att ha ett bra underlag i remissvaren här från till Energimyndigheten, och vi ses säkert igen och diskuterar det här fördjupat nästa år skulle jag misstänka. Tack så mycket Peter, tack så mycket Emma, Andreas, och tack så mycket Roger för era inspel.